Idag tänkte jag summera året som har gått och blicka framåt mot nästa år 2025 och summera mina favorit topp 3 turer under det här året och se lite vad jag har gjort och vad jag tänkte göra nästa år. Men vi drar igång. Jag hade som mål i förra året att jag skulle ta 50 toppar. Det var ett mål som jag tyckte verkade väldigt svårt när jag satte det själv. Men det har gått bra. Och jag har lyckats ta 63 toppar. Och då är det alltså 34 primärtoppar och 29 sekundärtoppar. Alla över 2000 meter höga. Det gäller i mitt stora projekt som jag har satt upp nu att jag ska ta alla Skandernas 2000 meters toppar. Och det är alltså 198 stycken och nu har jag tagit 51 stycken så att jag är en liten bit på gång. Ungefär en fjärdedel har jag tagit då kan man säga. Och för att göra detta så gjorde jag faktiskt 3 turer till Norge där de flesta 2000 meters topparna ligger. Så jag gjorde en tur under början av sommaren där jag åkte till Beitostölen och bodde där under 2 veckor. Och då tog jag ett gäng toppar, bland annat Nordkarlstinden, Stornubben, Rassletinden, Bessö, Slättmarkpiggen, Nördre, Kalvhölletinden och sist Slättmarkö. Dessutom så gjorde jag ju Bittihorn och en del andra fina turer som jag gjorde lite på hemmaplan. Jag var ute och sprang bara. Och sen lite senare på sommaren så åkte jag till Gende igen, Jotunheimen. Jag åkte till Gendealperna. Och där så tog jag med mig tältet och så tältade jag i Svartdalen under 2 dagar. Och så tog jag mig först upp på Svartdalspiggarna, Langedalstinden, Mässmagtinden och Kvitsgardtinden. Och andra dagen i den dalen så fortsatte jag upp till andra sidan och gav mig på Knutholstinden, Stora Knutholstinden, Västra Knutholstinden och Västra Leirungstinden. Det är många tinder att hålla reda på. Sen flyttade jag tältet efter de här 2 dagarna, flyttade jag upp till Leirungdalen och därifrån gav jag mig på Kalvhögdemassivet. Och den sista dagen, den 4:e dagen, så tog jag även en lång tur upp på Skarvflytinden och massa småtoppar på vägen och sist men inte min Tjörnholstinden. Så det är alltså den näst högsta toppen i Gendealperna. Den högsta är Stora Knutholstinden. Jag gjorde också en till tur under 2024 och den gick till Rondane där jag tog 7 av 10 toppar som är över 2000 meter höga i Rondane. De andra 3 de tog jag ju 2023 så att nu har jag tagit alla 2000 meters topparna i Rondane vilket känns jävligt gött för då har det området avklarat och det var också en väldigt fin tur för det var sol, varmt och riktigt nice bara under den här dagen som jag åkte ner då till Rondane över en helg bara faktiskt. Det var en brittsommarhelg. Så det var nice. Och jag tänkte faktiskt summera mina favorit topp 3 turer under det här året. Och då kommer faktiskt den här turen upp igen, Rondane-turen, på plats nummer 3. Det var en fin tur, som jag sa, mycket värme, det var fint väder, trevligt, det var en lång resa var det ju. Det blev, tror jag höll på i över 8 timmar, var ute och sprang, gick, klättra och tog mig framåt mellan de här topparna då. Så att det var en riktigt nice tur. På plats nummer 2 så hittar vi Stora Knutholstinden. Och det är det var en annan tur som var riktigt nice. Det var faktiskt lite skrämmande tur. Jag kände mig inte helt säker. Det är ju ganska svår klättring. Jag började vid Leirungtinden, den västra. Tog mig upp på den och sen så tog jag mig ner på Västra Knutholstinden och sen upp på kammen vidare upp mot det Stora Knutholstinden. Så det var en intressant tur med ganska utsatta kammar. Det var inte så svårt men det kändes lite i magen när man var där uppe och se de här stup som faller åt båda hållen. Så att det var spännande helt enkelt och kul. En kul tur, fint väder, blå himmel, sol, varmt, gött. Jävligt trevligt bara. Så att det är number 2. Och nu går vi vidare till plats nummer 1. Och där hittar vi turen som jag gjorde också där när jag var på det här tältlägret. Först gick jag upp på Leirungtinden Östra. Så att det är nu på andra toppen här.
Och det var en ganska tråkig morgon, det var dimma och inte alls så trevligt. Jag kände modet var inte på topp, men jag tänkte men jag kör på och ser lite vad som händer. Men sen fortsatte jag till några toppar. Skarvflöjt-tinden kom jag bort till och där började det någonstans spricka upp lite i molntäcket. Och man kunde se molnen som dansade mellan klipporna på de andra topparna runt omkring. Så att då började det spräcka upp och det blev riktigt nice. Och sen så fortsatte jag ner mot Skarvflöjt-tinden. Och då passerar man massa sådana här kammar som det är ganska lätta kammar och mycket trevligt. Men ändå ganska utsatt och ja, det är en fin kam så det är inte bara att gå utan man får klättra lite fram och det är lite lurigt och lite utsatt men ändå känns inte så farligt utan det var en trevlig tur. Och sen på slutet så fortsatte jag upp till den näst högsta toppen i Gendealperna och det är Könnholmstinden. Och det blev en lång dag kan man säga. Det var fin utsikt, en trevlig tur helt enkelt som jag uppskattade väldigt mycket. Och därför hamnade den på plats 1. Och nu är det dags att blicka framåt och jag hoppas att jag kommer få uppleva mer sådana här riktigt nice turer även under 2025. Så att jag har ju satt ett nytt mål och det är att jag ska bestiga 65 nya 2000 meters toppar i Skanderna. Mitt slutgiltiga mål är att ta alla 198 topparna som finns i Skanderna. Jag har satt ihop en lista på min hemsida som ni kan gå in och kolla på. Där man ser placering på en karta var alla topparna ligger och namn och ja, det finns. Och så ser man vilka toppar jag har tagit och allting. Det är riktigt kul faktiskt tycker jag att kolla på. Så ser man lite vad det här äventyret handlar om och ja, så mitt mål inför 2025 är att jag ska ta 65 nya toppar som är över 2000 meter. Det kommer bli riktigt svårt tror jag. Men jag ska göra vad jag kan för att klara det här. Jag tänkte även förra året att 50 toppar, det kommer vara riktigt svårt. Men jag lyckades tack vare att jag gav manken till och att jag ansträngde mig för att klara det här. Så att 65 toppar, det kommer bli svårt. Jag kanske kommer klara det. Jag hoppas jag kommer klara det. Mitt mål är att jag ska klara det. Så vi får se. Häng med så återkommer jag med mer turer framöver. Vi hörs. Ha det gött. Hej!